Hej allihopa, idag så ska vi öppna lite pumpor och göra dem fina. Idag så tänkte vi göra en pumpahaul och Pumpa, vänta, haul? Men snälla, här, vi ska göra en challenge då, den som gör snyggast pumpa helt enkelt. Och vi har varsin yxa. Knife. Vi har sån här för att markera var ögonen ska sitta. Men min är helt sny. Ja men dra. Det är som min gang. Men man ska ju måla det också. Nej. Jo, jag har sett andra gör. Nej, men jag är lite spontan av mig. Hur gör man? Alltså ska det vara varannan eller alltså hur? Alltså jag vill ska det vara så här liksom? Vem fan kan få idén att man skulle göra en jävla pumpa ansikte? Mm, eller hur? Speciellt de som gör det är så jävla dum i huvudet. Mm. När man ska skjuta ut pumpor. Mm. Man ska ju öppna dem och sen ska man ta ut asmycket i. Det luktar ju inte gott. Fan, nej, det luktar inte gott. Lite macka. Ja, det luktar fan McDonald's. Nå, lite så här. Nej! What the fuck? Nej! What the fuck? Nu ringer det någon allt. Tjena, Banste. Tjena. Nej, jag har den nu. Alltså, du ska inte dampa. Alltså, skär. Om det är löst där, men inte där, då får du skära här då. Emma! Nej, vad då? Vi är gift. Jo, ska vi på riktigt gräva ur allt detta med händerna? Ja, för er som undrar hur det ser ut, så ser det ut så här. Så här ser det ut, ja nu. Nej, man ser knappt inget, men det är massa maskar och sånt. Den där är ju förstörd. Du får ta bort det nu. Var? Det är ju pumpkin men, pie på. Alltså, vad gör du? Vad fan, tänk att det är så här i Minecraft. Mm. Så det här, det här är pumpasid, eller pumpasid. Det är så du tänker. Så jag ska farma hemma med lite bowmeal från Gatsby. Bowmeal, vänta va? Jävlar! Ja men dra mig bakligen. Ser ni inte här en hel familj? Kan vi äta detta såhär grillad eller såhär steg? Pumpkin pie. Mm. Ja men dra som en klockjävel. Ja, men nu behöver jag de här. Okej, okay, men jag känner väl... Nej men jag tänker mig lite Illuminati. Vad gör du? Ja, så det här ser mitt ut. Jag vet inte om ni ser så jättebra. Så jag, som ni ser så har jag kommit riktigt långt här i min pumpaskärning. Vi hade av den för jävligt länge så jag vet inte om man såg detta. Men här är min... Och det ja, ser ut som Sigge slog lite. Ja, här är min då. Det är Illuminati. Illuminati. Mm. Nej, dra mig baklänges. Jävlar, jag åkte igenom hela... Nej. Hela jäveln. Nu har jag gjort fel. Nej. Hur fan ska jag få ögat? Mm, gör det runt bara, det ja. Går. Ja, men jag skär ju ut hela den här nu. Åh, du är så dum. Jag ska ju göra ett öga här i mitten. Men så skär jag ut hela den här triangeln. Så det är... Ni kör för nu. Ja, men jag har hittat på någonting. Nu börjar munnen öppna sig lite. Nu ser den fan legit ut. Nu börjar vi fan närma oss här. Oh, den är ute. Så tar vi ut en liten mask här också. Oh. Det är så här naveltråden. Naveltråden. Det heter så. Kolla, det blir inget risk när jag tar ut bitar. Flax. Dagens nyheter på svenska. Med ett tonläge. Tänk i USA så gör de så här seriöst. De bara, hej nu ska vi göra pumpo boys. Kan jag ta en penna och bara. Jag gör det. Här ser jag att det kommer ut som en kalkon. Nu är det bara att trycka. Nej, det är någonting som... Ja men dra. Sen nu jävlar. Ej. Jävlar vad fet han blev. Han blev ju nice. Jävlar vad nice. Här är min boy. My boy. Jag skär det för långt. Det här är inte bra kniv för ett uppdrag. Nej, för egentligen skulle du ha såna små fruktknivar. Men vem är det som inte har det? Oj. Ni ser. Nu börjar jag likna någonting med den här munjäveln. Okej, här har ni. Glad. Jätteglad. Så en tand är ute nu. En tand är ute. En tand. Tjena pumpjävel. Tja, Mattias! Nämen, faffan! Amen, dra! Amen, dra! Dra! Jag tror du gjorde det. Det lät såhär legit. Nu är jag klar med tre ögon. Nej, jag menar munnas. En vanlig pumpa. En stor pumpa. Wow! Ja, Johan! Men egentligen för att jag, du... lägger upp vids på huvudet. Så här ser min pumpjävel ut just nu. Jag tror jag ska göra en till tand. Och sen är jag nog klar för idag. My man, som du ser. Jag är fan nöjd med den faktiskt, det ser lite skrämmande ut faktiskt. Ja, nu är jag då klar. Du får sätta på locket. Men
Slängde du locket? Ja. Nej, men det är... Jo, men så här liksom. Här är inte en liten hatt. En hatt till han. Kolla. Ram, bing, boom, bam. Och så jag lämmer inte. Oh, fan, nej. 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 Så, då ska jag sätta på locket här då. Sådär. Nu är jag och Johan klar med pumpajäveln. Och så här blir resultatet. Nej, men han ser inte mig. Han gör bara oseriöst. Nej. Det är olika teman på den. Det här är lite mer glad, lite somrig. Ja, det här min, är, ja, min. Det här är mer Halloween-tema, det måste ni erkänna. Ja, ja. Det är ni mer orange. Well, I'm a rapper. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Lämna gärna en like, så ses vi nästa video.